Hallo alle oppe. God morgen, god middag, god kveld. Hoppas ni har det bra. Jeg har det veldig bra. Seneste vi kjørte jo en live, det ble litt kalas. Litt vel mye kalas, tykker jeg. Ikke mer enn hva vi bruker. Vi bruker være borte hos Bekke og ha en kalas, og vi bruker være borte hos Peter Parker og ja, hos folk. Og det bruker være roligt varenda gang. Vi bruker dock ikke live. Og det gjorde vi denne gangen. Og jeg kjente at det var litt vel, så jeg gjorde faktisk videoen privat. Men vi hadde kul. Vi sjøng, som ni så, ni som var med. Vi sjøng, og vi skrattade og spelade, og hadde jätteroligt. Så det var roligt. Idag så ska vi plocka isär dieselvärmen ifrån Vivor. Och som ni vet så har jag ju kört väldigt mycket villadiesel i den. Och om inte jag helt fel så sitter inget filter. Och jag har ju använt ett tygstycke som filter, men jag tror inte det har räckt för att de senaste gångerna har den liksom bluddrat lite grann när den har gått. Så inte helt i ordning. Så jag tänkte att vi skulle skruva isär den och kolla hur den ser ut invändigt. Jag kommer inte ihåg nu hur länge sedan det är vi installerar den här, men det måste ju vara i alla fall ett par månader eller? Eller ännu mer kanske till och med. Ja, det är ju i höstas tror jag, någonstans, som vi installerar den här. Och den har ju gått hur bra som helst. Enda är ju att vi har haft problem med oljan. Och det är ju mitt fel för att jag har kört på sämre olja. Och sen har det ju varit bensinen någon gång ibland som har strulat. Eller bensin, batteriet menar jag. Jag vill flytta det. Så, vi har kopplat ut strömmen. Jag tänkte vi skulle se om vi kunde bara skjuta den här rätt ut. Vad tror ni om det? Det kanske går fint. Eller rätt in rättare sagt. Med avgassystemet och hela kittet. Ajamän. Vi kan börja titta på denna sidan. Röret ser inte dåligt ut. Här har vi själva avgassröret. Ligger lite is på. Jag skruvar precis av den. Jag vet inte om ni kan se in där. Jag har nog ingen lampa heller. Men inte farligt. Inte sönderbränt i alla fall. Lägger vi där. Kabeln hänger vi bak där. Vi kan titta på luftintaget. Här. Inget igensatt heller. Så det ser bra ut. Vi kan väl öppna upp här då. Den korken. Sätter vi av här. Nej. Det är lite diesel under tanken. Men det kan vara att jag har spilt någon gång. Vi ska se om jag kan torka av det tror jag. Samt lite papper. Så. Pumpen sitter ju här och det ser ju inte så farligt ut. Den ska ju sitta i 45 grader för att fungera. Jag känner på slangen här bak. Det är ju den gröna slangen. Och den är mjuk och fin. Så det är ju som det ska vara. Jag funderar på om jag skulle skruva den tanken och lägga den åt sidan så länge. Vi ser om vi kan skruva den här kanske. Så släpper vi från pumpen. Det här är ju lite nackdelen att det blir alltid lite diesel kvar. Det tycker jag är lite dåligt. Det skulle ju varit att den här nippen var i botten istället. Vi ser om vi kan få den detta utan att det pissar diesel överallt. Så.
Där. Här kan ni se under det svarta här. Det här får man ju tömma ut. Om ni kan se det i där. Nej, jo, lite grann. Det ligger ju ett lager. Då är ju i och för sig fördelen med att den inte går hela vägen ner. Att smutsen lägger sig i botten och inte följer med ut. Det är ju en fördel då. Men det här får jag hälla ut och börja om igen. På ny fräsch diesel. Lägger den åt sidan. Sådär. Planen är ju att vi ska in här in. Ska vi se om vi lägger den så. Och så lägger vi ner han. Sådär. Då ska vi försöka komma åt den skruven där. På den avgasröret. Så. Jag kan se att det är lite sot där i. Små avlagringar. Inte farligt dock. Men det var det som var. Lägger den åt sidan. Får väl lyfta upp den här igen, komma på, för vi behöver skruva ifrån andra hållet. Vi behöver ju komma åt den andra slangklämmenippen där. Jaha du, nu var den där. Här var tråkigt. Ja, det gick. Så. Den. Rent och fint i. Vi kan försöka ta den dieselslangen. Jag kanske vi skulle haft en liten näbbtång och känt på den här. Jag släppte den. Ah, så. Vi låter det rinna ut på pappret här. Den lilla oljan som är kvar, tänker jag. Så. Ska vi se om vi kan ta och skruva den under här. Om den når. Så där. Nu lägger jag dem på tanken så vi har koll på dem. Grejt det oss. Vi kan ta den slangbiten. Sen är ju frågan om vi är påkopplade elektroniskt. Här. Då har vi ju displayen. Här. Den lägger vi där så länge. Vi har strömmen. Den lägger vi där. Här har vi ett kontaktstycke. Men som vi kan släppa den på något vis. Så där. Kan vi stoppa ner den där. Så. Nu verkar det som att allt är lite lagom löst.
vi ta och se om vi kan få ut den här. Så. Ur chassit. Ställer den åt sidan. Här har vi ju alltså själva motorn. Så luften kommer in här. Går igenom med hjälp av en fläkt här. I det här så sitter det ju då en brännkammare som blir varm. Så hela den här aluminiumgrunkan blir varm. Och då kommer ju då värmen ut. Så ser vi kan ta och lossa detta. Här har vi det. Så här ser den ut. Vi ska se om vi kan ta och... Här är nog styrenheten. Lite sensorer och grejer. Den känner av att det brinner och inte. Frågan är hur vi ska få den detta. Från sitt stycke. Krångligare var det inte. Här har vi alltså motorn. Jag kan ta bort den här packningen också. Här kommer alltså dieseln in. Går in här. Antänds med hjälp av... Skulle tro att det är en tändare här. Alltså ett glödstift. Innanför här. Nu ser du. Går det öppna här? Jajamän. Där inne sitter glödstiftet. Så min plan är nu att vi ska se om vi kan ta och skruva isär de här skruvarna här. Och ta isär och se hur det ser ut invändigt. Det finns ju en packning här som ni ser. Och jag hoppas när jag skruvar isär denna att inte den går sönder. Utan att den kan få vara hel. Annars får vi nog köra packningslim tror jag. För jag har inte tagit hem en sån packning. Då tar vi på andra sidan. Skruvarna lossar väldigt lätt faktiskt. Det är en skön känsla. Och varför jag skruvar isär nu, det är ju först och främst för att se hur det ser ut. Och att ni ska få se hur det ser ut invändigt. Men också att gå över den här. Oj, gå över tändaren. Den här som sitter här inne. För jag är lite osäker på att om den har blivit sotig. Eller om det har hänt någonting med den. För han har det senaste börjat ha svårt för att tända och gå igång. Och det tror jag för att jag har kört in för dåligt bränsle helt enkelt. Och det är ju mitt fel. Det är ju jag som är pappa till det. Nu kan lossa lite där så kan den få följa med. Där ja. Är ni med? Just det. Vi måste ha den. Vi måste ha den, både den och den. Där sitter en spänngrunka. Det missade jag.
Det här är alltså en värmekännare. Och detta är själva den här tändaren då. Den lossade ju lätt. Frågan om den går att lossa i den här modulen tror jag. Nej. Då får vi göra så. Ta den där. Var lite försiktig bara. Så. Här är ju den. Den ser inte så farlig ut faktiskt. Vi kan putsa lite på den, men ja, den ser ut att... Okej. Okay. Fläkten går bra. Tycker jag. Det här är ju relativt nya grejer, så det ska inte vara några problem. Vi lägger den åt sidan. Tittar vi in här. Det var ju här som den här tändaren gick in. Här går ju då bränslet in. In här. Nu ska vi lossa de här. Så ska vi se om vi kan komma in innanför där. Det är ju där det händer så att säga. Det verkar inte som att någon direkt skruv sitter så där superduper dunderhårt heller, och det är rätt skönt. Om man tittar noga så ser man att det finns ju ingen sån här gänglåsning på dem. Så att det är ingen gänglåsning där heller. Vi kommer ihåg vart alla skruvar går till med. Det är viktigt. Och ska vi se. Sista skruven. Då sitter det ju en liten tätning här. Så man får försöka dra upp den här dieselröret ihop med denna. Tittar vi här i. Tror jag ska hämta lampa så ni ska få se lite bättre. Här har jag en ficklampa ifrån, ja, jag tror inte det är katt, eller jag vet inte. Men ni ser det står katt. Det är lite roligt. Jag kör ju kattmaskin. Vi tittar in här. Så ser ni att, ja, det kanske är för ljust till och med. Men det är lite buzz. Inte jättefarligt. Jag tänkte om man kan blåsa rent lite grann. Så titta in här. Ser i och för sig lite bränt ut, men inte supermycket. Så, kanske ni ser där. Så, där ser ni. Så ser det ut. Lite bränt runt omkring, men det här är ju inga problem överhuvudtaget egentligen. Det ska inte vara något. Vi tar in, tittar in här. Vi kan hälla ut. Det blir ju lite bös. Här går ju också att blåsa rent givetvis. Men det är inte så att jag tycker att det här är sådär svinmycket sot. Faktiskt. Man kan göra rent här. Jag tror till och med att det går att blåsa ur detta, det värsta. Åh, jävlar. Skadar inte. Vi har ju en packning här. Jag vet inte om vi ska försöka få den där innan vi börjar med stålborste och grejer. Se om det går att få bort den. Det gjorde det. Perfekt. Någon aluminiumpackning av något slag.
Jag ska ha mjuk stålborste här. Oh, det här var nog ingen dum idé att göra faktiskt. Det kan ju påverka alltså avgaser och förbränningen på så vida att inte luften flödar lika lent om man säger i brännkammaren. Så kan det ju absolut vara. Ja, är ni med? Kolla här. Alltså, det är ju en hög. Så är det ju. Vi lägger det på golvet. Så. Ja, vi blåser rent. Men nu gjorde du en viss skillnad, det tycker jag. Vet inte hur mycket jag kan göra med den här faktiskt. Jag får inte in den. Jo, det kanske jag får. Nej. Åh, fastnar den här. Vi kan blåsa rent för att se om det gör någon skillnad. Kolla lite grann där tändmodulen satt. Jag vet inte om ni kan se det. Det är svårt för er att se också. Det är ju så här att den här tändaren, den blir ju varm glödhet. Och så kommer ju diesel fram här in. Och så sitter den här i. Så när dieseln kommer in här och den går över 250 grader så antänder den ju bränslet. Och så ligger det då en fläkt som blåser in detta. Så det kör ju igång alltihopa. Antänder och luften gör ju då så att det får en bra låga. Jag tänker att vi ska sätta ihop detta igen. Vad tror ni om det? Kan vi lyckas tror ni? Lägger i packningen. Så. Kolla. Det var de små skruven som skulle vara här i. Kommer vi ihåg. Viktigt. Och som sagt, det här är ju ganska enkla grejer. Så det är ju rätt lättskruvat. Jag var, när jag jobbade inne på i vintras på Borås Schakt, så var det en kille som jobbade där inne som skruvade mycket med Webasto-brännare. Eller om det var EB-spräscher. De ser inte likadana ut som de här, för de är vattenburna, om inte jag har helt fel. Och han sa det att han tyckte det var roligt att skruva med dem, för de var liksom, ja, det är så, ja, de var enkla grejer att skruva med. Som jag upplevde så såg den lite mer avancerad ut än den här, givetvis. Och det är väl på grund av att detta är en enkel dieselbrännare, och det han hade var ju en vattenburen historia. Så den var lite mer kompakt, lite mer... Så, inte så enkelt byggt som den här var. Han bytte lite tändmoduler och han bytte lite fläktare grejer. Så, ska vi dra åt detta. Så vi inte glömmer det. Jag brukar alltid alla skruvar ihop innan jag drar åt. Det tycker jag är ganska vettigt att göra, för då vet man att allting har kommit på sin plats. Som jag brukar säga, vi drar åt vänligt men bestämt. Så där. Vad var nästa steg? Jo, det var ju att få dit
tändmodulen. Den går ju upp där. Den går runt där. Då kan man faktiskt, man skulle faktiskt kunna ta och plocka bort den. Så blir det lättare att skruva dit den. Varför inte göra så? Så där. Tvilan där. Hamnar han ju in här. På det viset. Och här skulle vi faktiskt kunna ta en nyckel om vi vill. Om vi har rätt nyckel. Vi testar 12:an. 12:an var det. Det är klart att det skulle vara jävligt. Så. Aha, det gick löst än där. Där kom den. Nu ser vi kan. Nej. Du ska bråka med mig. Vad fals. Då tar vi en tång. Gick ju släppa med tång, så då borde det gå att dra åt med tång, tänker jag. Så, och så tar vi och drar till. Så, nu sitter tändan där i. Det här var ju mycket lättare. Nu kommer vi till den här. Jag har böjt anpackningen lite, men det ska nog inte vara några problem. Kan sitta så. Och så ska vi få i skruvarna. Återigen, här skruvar jag bara i några varv så alla skruvar får gänger. Just det. Den som vi skulle ha börjat med. Så. Och så sista där. Där kan vi se om vi kan skruva dit den här då. Det går bra för mig idag. Så, nästa. Och som sagt, jag bara skruvar åt lite försiktigt först. Alla skruvar. Och sen drar vi. Vi har ju snart fått ihop detta. Tänk om vi kunde få igång det med, så att det kunde fungera. Den har varit lite segstartad, och det är ju, som jag sa, att det var ju på grund av att jag körde med för dåligt bränsle. Men det kan också vara strömmen som har bråkat lite. Jag vet inte hur mina batterier är. Och egentligen hade det varit gott att haft en sån där riktig... mojäng som ger rätt ström hela tiden. Hade ju varit smidigt. Samtidigt har man kopplat ett batteri, så vet man ju att går strömmen, så går fortfarande värmen. Och det är ju ett gott tecken. Så där. Då var det så pass långt. Den här ska vi få i här. Detta är ju tätningen. För här inne, om inte jag helt fel, går det luft. Så det ska vara lufttätt här. Så där. Där sitter den. Nu hade vi den här
Värme, det här sitter, det är ju alltså en termostat eller en värmekännare som ska sitta här, som känner av temperaturen. Så. Sitter den där. Och så ska vi ha in den här elkabeln igen. Lägger vi in den här. In emellan där. Och så i kontaktstycket här. Klick. Perfekt. Allting på sin plats. Så där. Nu ska vi försöka få ihop detta igen. Vi kan sätta i packningen. Detta är väl någon sorts värmetålig gummipackning, silikonpackning. Så. Och sen så ska den gå i. Och i här. Gå noga med att titta så att det både sitter rätt där. Och går i rätt här. Så kanske det var. Ja, det kanske var så. Så. Så där. Den här grunkan ska sitta här. Tätning. Sen har vi kåpan här. Himlen under där. Vi skruvar dit. Luftintaget. Nu sitter den där. Nu har vi kommit så här långt. Nu är vi på väg tillbaka. Nu ska vi sätta fast den i själva ramen igen. Satt han så, det kanske han gjorde. Jag lägger ner den. Jajamän. Vi har muttrar. Så där. Då ser ni, då är det fastskruvat. Då ska vi dra dit bränsleslangen. Så.
och stoppar den. Det. Då är det klart. Vi skulle kunna ta och sätta avgasröret. Så det är på plats. Och det sitter åt det här hållet. Då ska vi ta... Vad hade vi den där nyckeln nu? Ja. Hoppas ni kan se här. Tar vi och drar åt den här. Med en sjuans hylsa. Sitter den bra där. Vi kan också ta... Och sätta luftintaget på samma ställe, tänker jag. Eller ifrån samma håll. Så. Då är det hål här som man kan stoppa ner den här hylsan. Det är rätt så smidigt. Fördelen med att köra en sån här hylsskruvmejsel istället för en vanlig skruvmejsel, det är att man slipper att trycka. Så där. Perfekt. Här hade vi den här modulen och den skulle sitta i denna. Så då stoppar vi in upp den här i hålet. Och ska vi se så att vi får rätt. Så. Klick. Perfekt. Vi ska få in... vi ska montera tanken nu. Vi vänder på spektaklet. Där. Då som ni ser så har vi ju pumpen här. Och så har vi tanken här. Det här är ju väldigt, väldigt enkla grejer. Såklart. Sätter i den där. Åh gud, så enkelt. Jajamän. Där är råtan här. Så där. Det man kan göra om man vill, som jag funderade på, det var ju att man kunde höja upp tanken lite grann så dieseln rinner ner. Men samtidigt så är det rätt bra, för då hamnar ju skräpet i botten. Så ingen dum idé. Jag tänker att vi sätter dit kåpan. Kabeln går ut däremellan. Sätter fast den. Sätter fast den. Vi kan nypa fast dem bak här med. Så där. Nu ska vi ta och skjuta in brännaren genom väggen igen som vi hade den. Tror vi löser detta utan några problem. Så där. Så vi tar ut säkringen och detta är en
vi se här, så vi tar på oss 20 ampere säkring. Så här har vi minus, vi går på minus här. Sätter vi dit den där. Det är så skönt att ha gått igenom den här dieselvärmen, för då vet man liksom att nej, nu har jag öppnat den, jag har gjort rent den. Om den inte startar så är det inte på grund av det. Utan då är det något annat. Så, vi sätter dit den där. Så där. Dra åt den där. Så. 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 Det här sitter bra. Innan vi nu sätter dit säkring i den, så ska vi fylla på diesel i värmen. Vi sätter dit den här. Och den här är egentligen bara för att styra ut värmen lite grann. Jag har fyllt på olja. Jag fick åka iväg till macken och köpa. Nu har vi den här. Just det, vi sätter den så. Vi ska ju sätta i säkringen. Säkringen i. Vi håller inne den. Det innebär att nu, jag vet inte om ni ser den, men här står det ju nu då att den är manuell. Håller man inne startknappen så får man den till auto, då kan man ställa temperaturen. Men jag kör igång den på manuell nu. Nu är det ju så här att det är ju väldigt dåligt med bränsle i slangarna. Så vi får nog köra igång en liten stund tror jag och se hur det går innan... Innan liksom den startar. Om inte jag har helt fel. Kommer den igång. Men som sagt, det är ju luft i systemet. Så det kommer nog ta kanske en omstart till innan den kör igång. Skulle jag tro. Den är fast där. Vi take a screwdriver. Och den var för stor. We take the MacGyver knife. Här ja. Nu ska vi släppa den skruven där. Så. Kan vi bestämma att den kan sitta här kanske? Det kommer då. Det här brukar oftast ta en liten stund innan han blir varm. Han verkar ju starta upp. Okej. Nu kommer jag på en grej. Jag ska gå ut och sätta dit avgasröret. Nu är det varmt som gatan. Vi kan till och med ta bort den mufflin. Så håller vi den emot. Då får vi se om ni kan se. Det är 6 grader. Kom den upp i. Vi stänger av den.
Stop heating, säger han. Då går han ner i lågläge. Ja, dieselvärmen har stängt av sig. Som jag sa innan, det finns ju två lägen. Antingen manuell, och då kör du från 1 till 10 i dieselhastighet, om man säger. Alltså hur mycket den matar. Och ju mer diesel den matar, ju mer fläkt går igång och ju varmare blir det. Så är det ju. Nu körde jag ju på max när ni såg att det var 80 grader som gick ut. Jättevarmt och skönt. Man kan också sätta den på auto. Det innebär att du väljer en temperatur i rummet som du vill ha. Så kör han upp till den temperaturen, och sen när det är uppe i den så går han ner i viloläge liksom, och kör lite lugnare. Då ska vi se här då, och jag kommer inte läsa på, eller ja, det kan jag göra. Jag kan läsa på 80 kW bara för att det här är ju, om inte jag helt fel, en 8 kW, men den ger ju inte 8 kW, och det begriper vi givetvis. Den här är ju då perfekt för camping, står det. En effekt på 8 kW. Där är vi ju överens. Den ger inte 8 kW. 12 volt. Tillämpligt område 20-25 kvadrat. Inom bara 10 minuter säkerställer vår innovativa sandblästrande värmeväxlare i aluminium snabbt effektiv värmeöverföring. Och det tog ju inte mer än 5-10 minuter, sen kom ju värmen. Går vi till 5 kW, och då är det ju så här att jag har ju då läst mig till, och jag har också fått många kommentarer, att en liter olja ger 9,96 kW. Så hur du än gör så kan du inte få mer än 9,96 kW. Om jag går in till 8 kW, så kan den max ge 0,62 liter per timma. Går vi till 5 kW, så ger den max 0,52 liter per timma. Så där är ju skillnaden. Det här spelar ju egentligen ingen jättestor roll om det är 52 eller 62, 0,62 eller 0,52 liter per timma. Säg att låt oss säga att det är en halv liter per timma som går åt i max. Alltså när den går på manuell, och du har hastighet 10, då dricker han en 0,5-0,6 i timma. Så många utav er har helt rätt. Och 5 kW, den rekommenderar en yta på, inte 10 utan 15-20 kvadrat. Det utrymmet jag har här är ungefär 60-70 kvadrat plus snickeriet. Så totalt, och här inne, totalt har jag 127 kvadrat. Men det handlar inte om att jag ska få upp temperaturen på 25 grader här inne. Eller 20 grader. Utan min tanke var ju att jag skulle ha frostfritt. För att jag har ju vatten. Jag har varmvattensberedare. Jag har inkommande vatten och grejer. Och det är ju perfekt att den kör. Jag har kört den här på 5. För det går i 5 liter i den här tanken. Men det är nog ungefär 4,5 eller någonting. För ni såg att det var ju lite en skvätt kvar. Så ungefär 4,5 liter. Ligger det i tanken som man kan liksom göra åt. Kör jag den på auto 6-7 grader, så håller den ungefär i 1,5-2 dygn ungefär. 1,5-2 dygn. Och då har jag stängt snickerit. Och ja, här är ju öppet in här. Men så jag har ungefär hälften. Det är ungefär 60-90 kvadrat här inne. Jag vet inte ungefär mycket. Men den går, och jag brukar då köra igång den på kvällen, fyller upp den, kör igång den, sätter den på auto 6 grader eller 10 grader. Och tittar jag på, för här det är väldigt isolerande yta, det är kutterspån i taket och det är dubbel hålsten med isolering emellan. Så det är verkligen isolerade ställe, förutom fönstren.
Men ungefär 1,5 till 2 dygn går den här konstant och håller då frostfritt här inne. Och det är det som var mitt fokus. Jag har funderingar på att eventuellt flytta den här in till stalldelen. Och i stallet då har jag ju mitt utekök. Och då funderar jag på om jag skulle köra den där inne. För det är bara 70 kvadrat. Men jag har inte bestämt mig än. Sen är det ju lite grann så här, och det är som många också har sagt. Den låter ju en hel del. Ja, det gör den faktiskt. Pumpen tickar ju. Och jag har kollat på en hel del andra YouTubers och det går att få tag på en pump som tickar mindre. Men för min del när jag är här i verkstaden eller Melvin kommer ut, det är inget problem utan vi kör igång den på max. Drar igång den och så är vi här ute och det är lite gött och varmt och sådär. Jag har fått en hel del bra kritik bland vänner och folk på Instagram som har beställt den. Jag har en vän nu som hörde av sig till mig och sa att du Carl, nu vill jag ha en sån här. Han håller på med lite motorsport och han vill ha den i sin bil. Och jag hoppas han kommer bli nöjd. För han kommer ju installera den i sin buss. En lite mindre Volkswagen buss eller jag vet inte vad han har köpt. Dra ut avgasröret genom golvet och så ut. Och ha den här displayen. Och då är det ju så här att sätter han det lilla utrymmet på, ja vad kan det vara? 3 gånger 1,70 eller 1,50 brett. Och så, vad kan det vara, 1,40 högt. Sätter han den på 20 grader, då kommer ju dieseln alltså räcka hur länge som helst. Och det är det här jag tycker är så fascinerande om att man kan liksom på ett enkelt sätt skapa värme. Han kan koppla den här till sitt bilbatteri eller ett fritidsbatteri. Och han har värme när han behöver det. Nu, det här tyckte jag var roligt. Nu startar jag den igen. Det här tyckte jag var väldigt roligt att kunna skruva isär och kunna rensa och göra rent på egen hand utan att det ska vara massa krusumeduller och svåra grejer. Mm. Ja, jag kör igång detta. Jag får tacka för mig. Det var ändå roligt att ni fick följa med. Vi skruvar isär, ni såg hur det ser ut. Tack för den här videon. Vi syns nästa video. Och vi får väl hoppas också att nästa live blir lite lugnare. Så att vi kan lämna den öppen. För jag hade lite dåligt samvete faktiskt. Det kändes lite väl bra. Men så blir våra fester ibland. Bäcke Bus och Peter och vi har lite roligt. Och vi spelar musik och grejer. Ja, det kanske blir nya tider. Vi får se. Bäcke kanske vill följa med på ett gott snack nästa gång. Ja, skriv under om ni vill att han hänkar på. Ha det gott allihopa. Nu ska jag köra värme här och fixa donut.